Den 4 april 1989 är ett datum som nämns med vördnad i den svenska pingisvärlden. Den var nämligen den dagen då Sverige vann VM-guld i både singel och lag. Men vägen dit var lång. 10 år tog det att finslipa den teknik som krävdes för att slå de oslagbara kineserna. Om vi spelar 100% alla tre spelarna, då kan vi rubba dem. Alla har ju fruktansvärt bra träff och rörelse. Jag har aldrig sett både Jörgen och Epple så bra. Väldigt positiva grejer hela tiden som kommer upp då. Otrolig glädje liksom. Spellust. Fantasin bara flödar. Kunde allt. Publiken är med en, alltså man bara känner det här flowet då liksom. Att man gör det oväntat. Vad välfyllt var det, var rätt häftigt. Ja, ja visst, visst. Herregud. 12 000. Det är lite coolt alltså. Vi visste ju att kineserna, de är bäst, de var bäst, har alltid varit bäst. Groba som var en toppspelare i Europa, han kämpade inte mot kineserna ibland för att han tänkte så här att de här går inte att slå. John F. Kennedy hade ett tal i början på 60-talet om att man skulle landa på månen innan 60-talet var slut. Hade man sagt det 1980 att vi kommer att slå Kina en lagturnering under 80-talet så... Vi pratar om 10 heltidsspelare i Sverige. De hade 2 miljoner. Bordtennis är Kinas nationalsport. De senaste 50 åren har man dominerat pingisvärlden stort. På herrsidan har under den tiden bara 3 andra länder lyckats bli världsmästare i lag. Men bara ett har mäktat med att verkligen bryta kinesernas dominans. 1989 vid VM i tyska Dortmund tog Sverige över rollen som bordtennisens stormakt. Det här är berättelsen om vägen dit. Det är en film om gränslös kärlek till en liten vit boll och en obändig tro på att det är möjligt att göra det alla säger är omöjligt. Välkomna till dagens övning. Rubbningen. Du får spela bara snällt. De får inte spela i vit eller ljus tävlingsdräkt. Ja, man behöver ett bordtennisbord. Det behöver man. Eller 3 bollar kommer så här snabbt emot oss. Det är de vi måste klara. Bara varna för acetonen som är ganska brandfarlig. Där ute vill jag ha en mot kineserna. Och då kommer bollen att gå. Ja, vi ska försöka berätta det mesta om bordtennis för nybörjare. Det är de vi vill ha med i första hand. Och det är... Vi hade haft några magra år då på mitten på 70-talet. Stellan Bengtsson började bli lite till åren. Ja. Kjell Johansson hade slutat. Så förbundet gjorde en satsning på ungdomen då. Att man skulle få mer fokus från tränarna på ungdomarna. 1980 var ju en brytpunkt. Kina bjöd in några svenska ungdomar till att komma dit och träna med några av de bästa kinesiska ungdomarna. Jag minns ett möte där Bosse Persson, Anders Johansson, Kjell och jag diskuterade. Kina är ju så duktiga och vad kan vi lära där? Så någonstans i det här rummet så börjar man tänka hur ska vi göra för att slå kineserna? Och vi till slut utmynnar i att vi måste absolut skicka dit ett par spelare.
innan jag åkte till Kina hade jag... Jag trodde alla såg likadana ut i Kina, var ungefär det jag visste om Kina. Att det var massor med folk. Vi visste att det var ett stängt kommunistiskt land där inte folk fick röra sig fritt ungefär. Så att här kommer vi unga grabbar från fria Sverige. Och ja, man vet ju redan i tullen att det blir kontroller överallt. Och så där. De kände igen Kjell Johansson i tullen och så han började knappt visa pass. De började vifta med armarna om hans hårda hammare och sånt där. Man var lite små, både nervös men så är fram emot något det är oerhört liksom. För att det var också det att jag skulle precis börja sista året i nian då. Så liksom jag började med att vara borta en månad från skolan så det hade varit lite liv om det där då. Några lärare sa till att ta med lite böcker och sådär va, men det blev faktiskt aldrig några böcker, jag tog inte med någonting. Vi tränade då med i samma hall i nästan 5 veckor. Och så hade vi en kinesisk tränare. Så han gjorde en bedömning av styrkor och svaghet och efteråt hade vi en lång genomgång hur han såg på spelet. En gång kom jag ihåg, man kan tro att det var massa jultomtar och sånt som kom in med säckar på ryggen. Men i säckarna fanns det massor av bollar. Flera tusentals bollar. De la ut bollarna på golvet. Det var helt vitt. Jag tänkte, hur ska de överhuvudtaget få upp de här bollarna? Men det skulle då användas i träningssyfte. Där tränaren står vid ena sidan och spelaren står vid andra sidan. Och bara matar de här bollarna hela tiden. Det hade vi aldrig sett i Sverige. Oerhört jobbigt var det. För då hade vi bollkallar också som bara samlade upp bollarna hela tiden. Så de bara fyllde på. Det var en sån här jättekorg, kommer man ihåg. Det kanske var en 200 bollar va. Så första gången man gjorde det liksom, jag höll på, ja inte dö ska jag inte säga. Men jag hade hyfsad puls då. I början var man helt knäckt alltså. Så första 4-5 dagarna var man nästan förstörd. Då gick man ju bara på att man var envis. Man var liksom nära att kliva av. Det var ju bara träna, äta, sova som gällde. De sov i våran hängivenhet, det tror jag i alla fall. Man ville bara köra mer, spela mer och träna mer. Det var ju som ett paradis på något sätt, när man fick träna 5-6 timmar om dagen. De gav ju sig aldrig alltså. Fast de förlorade en match mot en kille så ville de möta den igen. Man förstod att om jag ska bli bäst så måste jag klara av detta. För det finns så många kineser jag måste slå. Jag måste slå de här kineserna för att bli bäst i världen. Det var ju deras mål. De spelar ju nära bordet då. Och det var ju helt avgörande enligt spelare och tränare där att man kan spela bollen på högsta punkten. Absolut inte senare än strax efter högsta punkten när du spelar offensivt spel. Då måste du vara där för att stressa motståndaren. Rullar vi eller? Ja. Jag hade lite tur att komma över kinesiska instruktionsfilmer. Close table push and attack play. Hur spelar man när man är som bäst i världen? Och det visar hur kineserna hela tiden trycker bort svenskarna från bordet. Genom att kineserna tar bollen tidigt. Och svenskarna väntar ner bollen. Här har vi en europé eller en svensk då, som tar bollen sent mot en kines. Och det här är ren instruktionssyfte då. Och svensken lämnar bordet och till slut får man höga bollar tillbaka och så är det bara pang på. Så gick det till när de spelar backhand och pushar dem istället för att spela överskur som vi gjorde. Så tryckte ut oss i foran och sen då kunde gå på med foran smash där då. Vi försökte stå emot och givetvis då. Jaha, god middag och välkomna till Europamästerskapen i bordtennis. Och här håller jag 1000-1 på att det blir svensk seger i herrsingel. Var väl kanske inte jätteskräll för jag hade vunnit topp 12 2 månader innan, så jag var ju semisida faktiskt och rankad 3 i Europa då, men JO var ju totalt osida då, det hade inte spelat så mycket utomlands. Det här är en knallsensation ute i Europa om Waldner skulle vinna, det är inte många som... Innan kvartsfinalerna som skulle spelas på söndag morgon, men det här är alltså lördag kväll, då springer JO fram till Stellan Bengtssons rum för de ska mötas i kvarten och knacka på.
Stellan öppnar rummet liksom och Gio säger imorgon ska jag slå dig Stellan liksom sådär. Så springer han bara iväg ungefär, bara 16 år va. Jag tror att Stellan tog det bra för han var, han kunde också skratta va. I semifinalen så möter Janne Klampar och jag möter Gergely. Så det är liksom Sverige mot Ungern då i Budapest. Och Janne var klar före mig och på något sätt så ser jag hur Janne tittar på mig lite grann så här och liksom och så där ungefär liksom va. Och det sista setet det vinner jag med 21-4 mot Gergely. Så jag får liksom lite så där öppet kom igen liksom nu möts i finalen liksom. Green går på offensiv och det är första gången vi ser Gio i hela matchen ligga på ballongplockning. Ser ni hur han kontrar? Gio, känt han sedan han har varit kanske 7 år gammal. Han sov i min sovsäck när vi hade läger i Nynäshamn till exempel när han bara var 8-9 år gammal och sånt där. Va? Finalmatchen mellan de här två blir precis så jämn och spännande som den alltså någonsin skulle kunna bli. Slutet där, då ser man ju vänskapen mellan oss, liksom, vi klarar om varandra och sådär. Det är inte liksom no hard feelings, liksom det. Och Edvard vinner med 21-19 i femte och avgörande set. Två gamla klubbkamrater från Stockholms spårvägar kramar om varandra. Men sen någon månad, 2 månader senare så är jag hemma hos han. Då har han ett idolkort uppe på väggen med mig. Och då sitter en nål i ögat på mig där. Och jag frågar han liksom, vad är det där liksom? Varför har du gjort så där? Ja men vad fan, du slog mig där liksom. Jag var tvungen att göra så här. Han har ju, om man säger, hjälpt mig med mycket. Jag har ju aldrig haft något kök och han har hämtat mig. Han ställde upp som andre brorsan när jag var knatt. Jag var inte så lång i början så... Nej, han har ställt upp enormt mycket för mig. Hjälpt mig om jag har haft något problem. Du kan lita på han till 100% alltid. Då. Ja, den här får gå till final. Ja. Kort. Du är alltid kort. Han puttar kortan. Sällan han tar några jätterisker. Alltså när han spelar pingis eller man spelar bowling eller något. Det var lite flaxigt. Det är mycket sånt idag. Han går aldrig för att sätta en lång putt, han 2 puttar alltid och lägger en lite kort. Den måste vara lös. Den måste vara lös. Men vi såg nog upp bägge täppet liksom, att han var liksom den här farsan. Det var inte han man sa emot liksom. Och så. Nu är jag i final då. Ja. Så därför blev det ju att han liksom, om man såg upp då, ja, han har nog rätt eller sådär va. Men det visar ju sen att han hade inte alltid rätt alltså. Vi snackade om sovställningar. Och det var liksom att, ja, kom in på det här att vi, ja, sover man på rygg så är man väldigt osäker och sådär va. Men sover man i fosterställningen då är man väldigt trygg. Ja, så jag tänkte inte mer, ja det stämde ju säkert, Äpplet hade sagt det liksom. Så och vågar man inte säga emot liksom sådär. Sen satt jag på flyget en gång, så var det då söndagsbilagan, var det inne, och så var det just om sovställningen. Och jag liksom satt där och tänkte jag måste ju kolla då, jag började bläddra där då liksom. Så ser man då. Sover man i fosterställning, då är man en otrygg person och liksom allt tvärt emot vad Äpplet hade sagt. Och ligger man på rygg, som jag alltid sov då liksom, då är man väldigt trygg och självsäker i sig själv liksom. Så det var precis tvärtom liksom. Så jag sparade faktiskt det bladet och tog med det till Äpplet sen. Men det stämmer inte så, men det, jag hade ju bevis på det då. Du gör lite med att ställa på lite levande ljus och sådär, ja. Så det är första gången vi lagar mat. Ja. Det är som den här, vad heter det, tyska maten, vet du, om du får på mackor. De är den här röda. Ja, det du kommer åt den med gurka och det här läskiga. Det är Frankrike också. Ja, vad heter de där? Vet du vilka det är, Mark? Ja. Vad heter de? Gör de små som fan. Ja, men jag håller ju på för fan att hacka i... Vet du vad de heter då? Men vet du vad? Janne kan ju faktiskt duka fram ju. Ja. Janne, bestick och... Det är tallrikar. Ja. Hur många är det? De här tallrikarna tar vi för. Får du faktiskt räkna ut själv hur många det är. Ja, men... Så gör man alltid extra, kan man frysa in. Ja, men det lär nog inte bli mycket över idag. Alltså. Ja, är du hungrig nu igen? Jag ska se det där. Fan, du käkar ju 2 burgare nu. Här är fina glas nu. Ja, det här är... Äldsta bryggeriet i världen kommer. Ta på varann lägen. Skål! Det var bättre förr. Stellan slår snett och ibland i sådana sneva vinklar. Generation på generation blev överlappade.
Ställen kom, konkurrerade ut Kjell och Hasse. Och sen kom eran med Äpplet och Gio och Jörgen alla de här och konkurrerade ut Ställen. Det var inte rätt Ställen sluta så blev det ett glapp att de fick en gratis chans. Men de konkurrerade verkligen ut honom. Och det tror jag har en väldigt stor betydelse att du fick vara med den gamla generationen. Du fick slå den gamla generationen. Och du fick deras bra grejer med dig in i din resa. Hör ni mig? Ja, vi hör dig bra. Ja, det är bra. Har du det bra eller i San Diego? Ja, det är, vädret är lite emot. Okej. Okay. Ja, Ställen, när du har varit världsmästare först om 71. Då satt jag hemma i vardagsrummet på Torke Knutssonsgatan, Mariatorget. Och såg dig vinna faktiskt. Sedermera fick jag ett Stellan Bengtsson Mark 5-rack utan min far i julklapp också. Och ett pingisbord, va? Men det var enormt stort. Det var där pingisen liksom kom in. Det var ju, tog fart kan man ju säga. Va? Riktig fart. Alla spelade ju pingis och på arbetsplatser och i skola. Välkomna till femte omgången. Och klubbar som har lyckats skaffa sig en egen spelhall. Det var lugnt tempo så, ja. Man byggde ju under de här åren väldigt mycket nya bostäder och överallt så fanns det egentligen ett pingisrum i källaren någon annanstans. Så det är klart, ur det växte en bredd fram. Och sen var vi så pass lyckligt lottade att vi hade en skaplig organisation för att kunna spåra talangerna. Så med det lilla underlaget vi hade så tror jag nog att varenda spelare som var en talang, den kunde man ta hand om. Jag fick komma och träna med han och se den glöden han hade när han tränade med mig som 11-åring. Liksom. Det var något man lärde och har tagit med mig. Liksom. Han gav hjärnet och liksom, jag kommer ihåg att jag var trött efter inslagning. Man har inslagning i 2 gånger 5 minuter. Liksom. Jag bara tänkte jag bara, hur ska jag orka det här? Liksom. Det var ju liksom nyttigt då att få veta liksom hur pass hårt man var tvungen att träna för att bli bra. Va? Den här utbildningen har varit bra. Ju, alltså. Ja, visst. Det visst. Var ju hårt. Den har ju... vi ju fått från ja. Er ju. Ja, visst är det så. Jag menar, jag hade ju några inflammationer i slutet av 70-talet, 79. Så jag pratade med Mogge Mura som var min mentor och coach. Va? Mm. Han sa, du får inte lägga av än. Du måste låta de nya killarna slå dig. Och du måste försöka ge dem så mycket som möjligt av ditt tempo och ditt kunnande på lägena. Va? Och jag tänkte, vad fan snackar han om? Det är mig det handlar om. Liksom. Han slår mig aldrig i livet. Säsongen 83, då hade vi 107 lägerdagar tillsammans. Plus individuella träningar här på hemmaplan, plus deras ligaspel, plus internationella tävlingar. Börjar vi träna då kvart över 9 till klockan 12. Alltså väldigt mycket tuffa fotarbetsövningar så, speciellt på morgonen. Sen var det ofta lite styrketräning efter det. Då var det lunch. På eftermiddag så var det mycket med momentövningar och lite matcher och sånt där. Sen efter det så var det ju löpning ofta. Det kunde varit 7-8 kilometer eller det här 15-15 eller idioten och sånt där. Det var ju psykiskt knäckande. Tränaren stod och räknade ner där 89, 88, så där var jobbigt. Han kan nöta på sina servar flera timmar om dagen. Våra spelare utvecklades oerhört snabbt och då börjar man väl tänka lite att kanske att vi kan slå Kina. Kina-träningen ska hjälpa Sverige och Janove att ta VM-medaljer. Varje boll kan ha olika skruv och hamna var som helst på bordet. Träningen är tuff och hård och avbryts bara när man får för mycket mjölksyra i armen. Jag tycker att Janove är den som genomgående under säsongen har varit bäst. Och han har ju en kines på sin lott i VM som han faktiskt har slagit 2 gånger även om han har 2 förluster tidigare också. Och det kanske är ett gott tecken att han har slagit honom de 2 senaste. Äpplet slår deras kanske bästa spelare Si Saike. Sen gör vi ett par jämna matcher till och får en förlust med 5-1 och den var klar. Men
inte helt omöjligt för oss att störa dem i alla fall. Styrka med det gänget var ju att vi hade väldigt höga mål. Och jag tror att, liksom, att istället för att lägga sig ner och dö eller inte ta upp kampen så tog vi verkligen upp kampen. Vi ville liksom möta dem ofta, få någonting med oss varje gång vi mötte dem eller vi var där och tränade eller spelade och fick någonting med oss. Söker igen. Kom igen. Måste variera med lös öppning mot honom ibland hårt. Försök dra lite lösare på första. Du får sån hård retur tillbaka. Gör inget. Kom igen nu. Tänk framåt. Flytta servern. Och hela gruppen känner att vi lärde oss någonting varje gång fast vi fick de här förlusterna. Söker igen. Tickan ska serva mera mot bäcken också. Pröva i alla fall. Om man går tillbaka 1982 så fick jag tillsammans med Thomas Berner möjligheten att se ett träningspass med kinesiska landslaget. På ena sidan stod det någon och attackerade med topspin eller smash. Och på andra sidan så blockerar man och man visste inte var man fick bollen. Det där diskuterade Thomas och jag på läktaren när vi satt och tittade på kineserna. Vad gör de för någonting? Hur kan de hinna med? De vet inte var de får bollen, men de verkar ha hur gott om tid som helst. Så vi såg en spelare som heter Xi Xiehao stå och träna topspin. Och så såg vi då Yang Jialiang. Han stod och blockerade. Han har ju penfattning eller hade då. Och stod och blockerade som han hade all tid i världen. Man börjar loppa i första i backa. Och sen är det typ, du blockar halva bordet och han loppar fritt mot äpple. För att hitta snabbheten med bordet. Det var vi först i Europa att börja med det här. När vi kom hem så trodde inte spelarna att det här var möjligt. Att klara av och köra övningar och absolut inte en match. Så att vi fick börja med att skifta egentligen. Att en eller två bollar på föran och sen en eller två på backen. För att komma vidare det här oregelbundna. Nej. Kina har i många år dominerat bordtennisen. Deras servare i den här gruppen av 8-10 spelare så var det en oerhörd intern konkurrens. Enkelt kan man säga så här att Äpplet, han tyckte han var bäst och det sa han också. Gio visste att han var bäst, men han sa ingenting. Erik Lind var också ganska tystlåten men visste att när det stämmer för honom, då är jag bäst. Så småningom kom ju Jörgen och han kunde också knyta näven i fickan så att säga, sa inte så mycket men förstod att han är bäst. Stellan var ju till börja med, han var ju bäst. Vi försökte ju tävla i det mesta, om det var inomhusfotboll eller utomhusfotboll eller innebandy, det spelade mycket. Och klart att det blev lite slitningar ibland, men det var mest när vi hade haft typ innebandymatch eller fotbollsmatch. Då var det som mest bråk liksom, efter då, om något lag hade torskat. Så kanske det var någon grej, någon hade varit lite ful som det andra laget tyckte, och det tyckte naturligtvis inte det andra liksom. Så det blev, där var det oftast, det var de mesta grejerna liksom, när vi spelade pingismatchen alltid. Där var det mer fair liksom, men just på andra, när vi tävlade i andra grejer, om det var minigolf också liksom, då kunde det hetta till mer liksom. Och då var det väldigt tyst i omklädningsrummet så där efteråt. Det var ingen som sa någonting liksom, satt bara liksom, de som hade vunnit då är det glada eller så där, men de andra liksom var lite småsurt. Det blev självgående tåg egentligen, att alla försökte vara nummer ett.
Han spelade då med en burk kall Coca-Cola till exempel. Och vinnaren tog allt och visade också det omklädningsrummet efteråt. Och det är en idealiskt när man får alla att stånga sig blodiga för att vara den bästa i hallen. VM i Göteborg 1985 blev ju ett något slags examensprov för den här generationen. Vi är med men får inte den där bra starten. Vi kommer hela tiden efter. Och möta Kina när de leder 2-0 eller 3-0. Det är nog det värsta man kan uppleva liksom inom vår idrott då. Rivaliteten, den växte ju fram. Det var ju stor hemlighet om vilken strategi man skulle använda. Och så fort det blev en portabel video att ta med sig på resor så hade vi en bevakning på varje kines. Hur startar han matcherna? Var lägger han sina serveturer? Vad är hans styrkor? Till slut så blev det såna mängder med film. Så bara för att irritera kineserna lite så kunde vi ställa upp en videokamera bakom ett bord. Så det här videokriget, det var ju full gång mitten på 80-talet och framåt. Alltså det de försökte studera oss och det vi försökte studera dem. Då. Ibland med laddad kamera, ibland med lösa skott. Jörgen blev fruktad av kineserna inför VM. Så fruktad att Kina i höst skickat en spion till Bundesligan och Västtyskland. Spionen heter Su Wen Kai, fick speltillstånd i Bad Hamm och mötte i den senaste omgången Jörgens Düsseldorf. I dagarna reser Su hem till Kina för att på det redan påbörjade VM-lägret berätta vad han sett och lärt om svenskarna och Persson. Det kan man väl säga lite som du var inne också, att vi närmar oss dem hela tiden. Men det som jag kände hela tiden också när man mötte kineser, det var för mig var det en enorm utmaning. Ja, det var det. Jag var aldrig rädd för att möta kineser. Jag tyckte det var roligt. Ja, det var riktigt kul var det. Alltså. Ja, visst. Så blev man ju överkörd. Ja, det blev man. Men även... Du måste få en bra start. Eller måste, men det är jätteskönt. Så du kan slappna av. Även när vi åkte ut satt vi kvar i hallen och kollade matcher. Så att snacka taktiskt sett hur man skulle spela mot dem. Vad de gör. När det är jämnt. 19 lik hur de returnerar. 19 lik hur de servar. Var det bästa att placera bollen när de är trötta på slutet. Vi gillar ju, älskar ju att möta dem. Men de älskar ju nästan kanske ännu mer att möta oss. Liksom. De fighterna vi hade. Om du väckte mig mitt i natten. Visste jag skulle spela mot dem på slut och i början av matchen i alla fall. Då kunde du väcka mig när som helst. Vi ska slå dem. Det var liksom det, och det måste man ha det där, fast någon är, det finns ju alla idrotter att man liksom vinner hela tiden eller sådär, men till slut får man ju stryk liksom, och det gäller bara att bryta den. Så kampen gick vidare. Så är läget precis mitt emellan fåran och backen, det är våran svaga punkt. Och här spelar då kineserna också. Så jag har två bollar utav tre. Och just det här också är väldigt viktigt, det är just den här övningen. Att avgöra då, fåran eller backen, blixtsnabbt. De har inte en hundradel på sig, utan de ska sitta i ryggmärgen. Automatiskt när de ser bollen komma, då ska de ställa in sig. Det som är sköna med pingisen är ju att du kan komma ner och träna. Så gör du en boll som du nästan alla gjort förut. Och känna tajmingen i träffen. I pingis kan du göra ett slag under borden. Och jag möter Äpple, han springer åt fel håll. Och vi har tränat 104 år tillsammans. Och han kan göra samma grej på mig. Alla de grejerna ibland som inte syns då när det är publik eller kamera. Man gör ju slag ibland på träningen liksom, som är helt ovärd. Så man bara liksom själv, man är lite frågande själv. Och så tänker man ju bara, det skulle egentligen, var det någon som såg det? Men så är det ingen som ser det, va? Lycka, det är där det går liksom i ett. Och liksom att det är samklang mellan två idrottsmän som ändå är på blodigt allvar. Det är bra pingis, det tycker jag är roligast faktiskt. Det är roligare än att, liksom, att vinna en lätt match.
För att om möjligt förbättra sig ytterligare tar nu bordtennislandslaget för första gången hjälp av läkarvetenskapliga tester. Pingislandslagets mjölksyretorighet är lika bra som cykellandslaget. Och så här bra har jag aldrig känt mig. Jag känner mig fruktansvärt snabb i benen då. Och sen, allt stämmer. Det är väl servarna som jag ska förbättra lite. Åh, stopp. Ja, dagens VM-final var den tredje i rad mellan Sverige och Kina. Sammanlagt har Sverige bara tagit en enda match i dessa tre finaler. De kinesiska fenomenen är nu mer överlägsna övriga världen än någonsin. Vi drabbades av magsjuka hela laget, så Äpplet och Gio, de låg ju sjuka när det var lagfinal. Äpplet åkte ju hem, han var ju samma magsjuka då, så han åkte hem och valde att inte ställa upp i här singelturneringen. Gio har i matchen innan slagit ut Chen Longkan och här möter han Teng Yi i semifinal. Man kan säga någonting om Gios tillstånd, så är att han är i den beryktade zonen när allting flyter på. Jag har gått ner 6, 7, 8 kilo och så här också. Det var just då det kom, för jag hade ingen press på mig att bara spela ut som jag spelar på träning. Ja! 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 Och snabbt går det mellan bollarna. Teng Yi får ingen chans att tänka efter. Vad är det som händer? Alla bollar som jag spelar är möjliga att nå. Det spelar ingen roll om man spelar med i backen eller fora. Jag kan avgöra bollen på vilket slag jag vill. Med 10 kineser i rad, jag hade slagit 10 med 3-0, liksom, den känslan man får. Det är 25 här och det är matchbollar i mängder. Frågan är om Teng Yi har blivit så utspelad någon gång. Chen Longkan, Teng Yi 3-0-3-0 och börjar bara tokmosa Yang i första set och har 9-3 i andra. Det är totalt överlägsen. Det flyt i spelet som man har haft i kvart och semi, det bara fortsätter alltså. Tyvärr är Sofie och så vänder finalen här. Yang, regerande mästare, leder här med 2-1 i set och 23-22 i fjärde. Seger och guld till kinesen och VM-silver för Jan-Ove Wallner. Men då kommer jag upp helt plötsligt mot en som är riktigt mentalt stark, som har varit där förut. Och kanske jobbar ner mig mentalt då lite. Och även, det är lite lik i den matchen, Äpplets match 82. När Gio går till final, då tror jag det var en liten, ja, en kick för hela gruppen då liksom. Det går ju att slå dem, han slog ju ett par stycken på vägen där va. Så då känner man, ja, ah, klarar han det så vet man, då är man inte så långt alltså själv då liksom, för vi var ju så jämna och när vi möttes på träningar och sådär var. En 3,5 månad lång uppbyggnadsperiod pågår just nu. Varje vecka ska Wallner, Persson och de andra underkasta kroppen 6 timmars styrketräning, förutom all övrig pingisträning.
Förbundskaptenen Glenn Öst fick idén på VM i Indien i våras när han såg Wallner på grund av sjukdom först tappa 4 kilo för att sedan bli betydligt snabbare. Han blev helt plötsligt mycket rörligare. Han kunde jobba mer med fåran. Och det, när han har sin normala vikt nu, då måste han alltså vara mycket starkare i benen. För att bli lika rörlig? Ja. Ja, du är 50 kilo på stången, men i oktober ska du ha 100 kilo. Ja, det ska nog gå. Det är en träningsverk, den är svår att beskriva. Alltså, vi trodde hela gänget var skadat, liksom. Vi hade bara träningsverk. Jörgen Gio kör en grupp tillsammans med Lars. Sen kom det ytterligare ett steg. Att få både fåran och backen att spela som en toppspin då, och att ta bollen tidigt. Vi pratar lagfinal 83, 85, 87. Man spelade toppspin med fåran och sen när man skulle spela backen så då vek man ner sig och behöll inte trycket. För det var väldigt svårt då, mot de bollar man fick mot Kina speciellt, som kom lite grann underskruvat från deras nabbarna utåt gummin då. Så det var en tung boll som man fick lyfta upp. De är svåra. Gör ändå, visa en när du bara lägger upp den kanske då, när du är passiv. Ja, jag försöker. Och så ner där. Sen när jag blir passiv där, då är det fara. Så. Ja. Ja. Nu gick vi över och spela överskruvad backhand tillbaks då. Och kunde stå framme. Så de kom under tidspress. Och även börja trycka backhandspelare så de fick röra sig. Helheten var ju det att vi blev mer aggressiva. Kändes i gruppen liksom att det var på väg allihopa här liksom att vann turneringar. Erik Lind vann där, Jörgen vann där, jag vann där. Det ultimata laget, det hade jag ansvaret för 1989 Dortmund. De här gjorde precis allt som var möjligt lite till. Man behövde inte lägga någon energi på att rätta till någonting sånt. Det var på plats. Sverige är en stor makt i bordtennis. Bäst i Europa, tvåa i världen efter Kina. Kanske styrketräningen det som behövs för att de svenska landslagsspelarna ska kunna rubba kineserna. Men när? Länder kom till spel i herrarnas lagturnering. Det är 2 länder kvar. Det är Kina, världsmästarnationen, och det är Sverige. Sveriges lag ikväll i denna VM-final mot Kina. Jörgen, Gio och jag, Erik Lind och Peter Karlsson, som hade spelats in i laget och tagit sig förbi Ulf Tickan Karlsson och Ulf Bengtsson. Och det var ju första året jag inte var med i laget, eller min kompis Ulf Bengtsson inte var med i laget på cirka 10 år. Det var ju tungt och tufft. Och sen vet jag ju då också att inom de 5 som spelade i laget så var det också en jävla fight om vem som skulle spela, eftersom det var 3 som spelade i lagmatcherna. Och det var liksom sån här lite Hitchcock-stämning då, för då satt jag på hotellrummet, litet rum, satt 5 spelare, alla ville spela liksom. Man sökte inte så mycket ögonkontakt med varandra liksom. Och så kom det ju då laguttagningen då liksom. Jag ville att, ofta var det ett namn i taget och det var liksom inte alltid kom 3 på så där liksom att ja, Gio, du ska spela liksom. Ja, så tänkte jag okej, det var bara 2 platser kvar liksom. Sen nästa då, ja, Jörgen, du får spela. Ja, då var det liksom bara som att,
kändes så skönt liksom. Men samtidigt kunde man inte visa den glädjen som man kände. För vi var ju sådana att alla ville ju spela och alla kunde spela matcherna i stort sett. Eftersom vi var så bra allihopa i gruppen va. Sveriges lag ikväll i denna VM-final mot Kina. Appelgren, Persson och Wallner. Men i det här läget så har jag valt bort Erik Lind då. Det var jag ju givetvis på ett sätt lite besviken för, men det var ju på mig själv. Det var inte på någon annan, inte någon ledare eller de andra spelarna på något sätt. Vi hade 4 spelare bland de 10 i världen. Jag var rankad femma till det mästerskapet. Alltså jag var svensk in i mästerskapet, men spelade inte lagfinalen bland de 3 då va. Så hårt var det och det var ju jättebra. Det fanns inget bättre än att vi hade ett brett lag som, med många spelare som kunde vinna och att man fightade som de här platserna hela tiden. Och frågan är om de här 3 kan äntligen riva den kinesiska muren. De tror ju att vi ska börja med Gio som är de tycker är det farligaste vapnet vi har. Och jag tar fram mitt lokomotiv, vilket är Äpplet, i första matchen. Så de vet inte. Så jag vet också att de ställer upp Yang Jialiang i första matchen, som är världsmästare, 2 raka VM-titlar, 85 och 87. Det är jag helt säker på. Glenn hade ju då en liten variant då, vad han tyckte var bra. Han hade med sig plakat, så han stod och ritade så här, då uppställning A, B, C och så där. Och så skrev han, Äpplet, du börjar där liksom och sånt där. Du kommer möta en Jialiang. Så här ställer de upp ungefär, så han... Det känns väldigt, väldigt skönt att lura de här smarta kineserna som jag har liksom avgudat i ett helt decennium egentligen och lura dem redan lottningen. Första sats, 0-0, Appelgren. Jag har ju mött han innan och vet att jag ska spela och så. Men nu får det här fungera liksom realiteten. Han är ju världsmästare och vunnit hur mycket som helst. Han har vunnit senaste 2 VM-erna. Inte släppa bordet. I 2 år så har vi tränat på att Äpplet ska våga stå kvar och när läge ges då komma till med toppspin. Ja, bra. Mycket bra. Och så vågar han gå sin backhand. Han slår ut den utan att spänna sig. Han verkar lite mer tagen av stundens allvar än Appelgren. Jag har ju ett jävla spritt i benen. Jag är fruktansvärt snabb känner jag mig liksom och så här och springer nästan med fåran över hela bordet va. Yang förlorade första setet mot Appelgren. Oj då. Jag börjar känna liksom att det här är bra liksom. Det här är kul liksom. Och nu måste han hitta på någonting Yang. Höja tempot ännu mer. 1-0. Oj, vilken jävla fel. Fan vad vass han är. Jämt, en bra grej när det var jämnt, det var det som var hans storhet också. Oj, så att han var ju bra i de lägena, han vågar ju alltid. Ja, han torskar ju sällan när det var jämnt. Ja. Är den där rakt, den där fåran, eller? Ja. Aj. Tycker att Appelgren tvingas ifrån bordet nu. Allt oftare, allt mer. Nu börjar han med sina, ja, det börjar med sina 87 os. Ja, kommer du ihåg det? Ja, nu fick man det. Han går ner till våran bänk. Det är 11 lika. Det är 11 lika. Ja, han går ner till vår bänk och håller på sig. Ja, det är det han gör. Jag måste ju verkligen få mitt spel att fungera. Bra backhandspel på Appelgren. Utsökt. Äpplet har att brottas med gamla demoner. Alltså, jag ser att han är på väg att sticka från bordet. Och så kommer han på att nej, jag ska hålla bordet. Jag ska hålla bordet. Bombarderade i sin backhand. Men då stod han där och drog den. Uppåt och uppåt. Överskruv tillbaka. Jag kan spela ut. Jag behöver inte vara rädd för någonting. För om jag förlorar så kommer nästa värsting gubbe bakom mig. Då blir du mycket friare som en idrottsman. Och du får inte vara låst som idrottsman. Och så känner du fri när du går in i hagen. Liksom så att du kan göra alla de här grejerna. Du får inte låsa systemet. Det går inte. Fick tillbaka den. Men inte det. Kul är det en spel. Så, jetzt. Matchspel för den Schweden. Och han slår en serve i nät. Och Sverige har tagit ledningen. Det är inga som går och säger fan den här, hur vinner ni, nu har vi 2-0. Men alla visste att det var en bra match. Aj.
måste sätta lägena mot den kinesen för att ha chans att vinna. Jag förstår inte att han inte får in den bollen. Och så gör man inte det när man får helt fel in i matchningen. Vi är där igen. Och jag tror nog att jag sitter och skriker lite grann på bänken här. Gio håller vid bordet. Sen leder jag 2015, 2016 och andra upp till 2019 med en riktigt, riktigt bra boll. Ja! Då känns det ju att man får det där. Det kan, allting blir mycket lättare då. Jag behöver inte ta i, ändå får jag årets träff för valen. Han har skruvat tempot och nu behärskar han tempot. Var det så jävla jämnt? Kommer du ihåg det? Ja, jag vet att jag trodde ju bara att det skulle bli 19 i skilja. Fast du måste ju varit och värmt upp här. Jag satt ju... Vet du när jag såg det? När jag tittade bort, du stod och körde den där gamla. Först körde den här. Ja, den, och sen körde du kretdrånga, 12 raka, sådana här. Och Jörgen Persson står och ser på. Det var ju den man körde på den tiden. Ja, visst. Och så den också. Du, alltså det räcker inte. Det är inte riktigt bra om du kollar på mig när det står 17 lika skillnad. Men du var rätt kort med den rymddräkten. Jag såg det över hela hallen. Wallner har nu 3 matchbollar på Tengi. Ja! Och äntligen sitter alltid förlorat de jämna matcherna. Vill du verkligen utnyttja den fina starten som Äpplet och Gio hade gett oss då? Sverige har inte under någon av de här VM-finalerna tidigare under 80-talet vunnit mer än en match mot Kina. Aj. Nu tappar Jörgen poäng efter poäng här. 13-8! Ja, jag ligger 1-0-13-8 är det. Men alltså, man ser ju, de körde ju oss rätt mycket i forehand. Och sen tillbaka till backhand så tappar man distansen där lite. Så. Fast jag lunde, men kände jag bara liksom, ge det inte, visa bra kroppsspråk. Ta nu chansen. Du får den kanske bara en gång. Ja, bra. Mycket bra. Nervös är man ju när man spelar liksom. Men samtidigt försökte jag vända på lite att motståndaren är ju också, va? Gör lite oväntat istället. Lita på dig själv. Jag kände helt plötsligt att nu är det han som missar, jag får lite enklare. Vad fräckt. Oj, nu börjar jogga igång, nu börjar jogga här. Han blir ju stressad där faktiskt, kommer jag ihåg. Det var det som var lite, alltså, han hade ju 14-8 så jag kom ju kapp rätt snabbt där. Sen var han, och så har vi 2-0 i matchen. Alltså en satsball för Pers. Mutig och excellent spel. De var ju lite mer styrda då från coachen. Man såg ofta att de tittade bak när vi mötte dem. Ja, då tittade de bak liksom på coachen då. Liksom, oj, har han förbättrat det? Liksom. Där tror jag man kände att vi fick lite mentalt övertag. Där, för vi var lite fria. Vi kunde göra lite mer ändringar i spelets gång. Med du. Kendon Kamm blir ju helt stillastående. Förmår inte komma till rätta med Jörgen Persson nu. Jörgen han skär på serveruturerna och Kendon Kamm förmår inte ens att lyfta tillbaka den underskruvade backhanden. Åh, vad fräckt! Det är 7 matchbollar för Jörgen. Oj, oj, oj. Nu ser han... Osar det där, 2013 va? Ja, det är väl nu ser han rätt seger. Ja. Och det är 3-0 till Sverige. Oj. 22, 24, 21, 19, 21, 13. 3-0. På något sätt så känns det som matchen är klar. För vi alla vi tre har vunnit. Det är jättefarligt alltså. Och just då kom min match som för mig är kanske den viktigaste matchen när jag var så nära för 2 år sedan och slå han redan då. Men då börjar han ställa till scener och grejer. Som Yang vägrar fortsätta spela. Det verkar nästan som Yang vill byta ut domarna.
Det här är VM, tävlingarnas största skandal. Det är ju början på skiljesättet och det Yang i backhandserven går under bordet med racketen. Där är han nere under bordet. Och det här vägrar Yang att acceptera. Nu går Yang över till svenska lagledaren, vill snacka med Glenn Öss. Han kommer fram till mig, till lagledarbänken, och förklarar att jag är världsmästare. Och jag kan ju inte serva fel, eller hur, Glenn, säger han. Och naturligtvis håller jag inte med honom. Och försöker bara ignorera honom och tar upp en banan och börjar käka lite grann. Han har ju uppträtt illa här. Väldigt illa, ja, egentligen. Som när matchen var i hög form. If you give him one chance more 5-8, then we come back. It's okay. Devalin går in och medlar här nu. Det kändes som det var liksom en desperat handling då för kanske för oss ur balans på något att vi kanske skulle börja fundera. Oj, hur håller vi på att slå Kina liksom? Hela grejen med Kina är ju också att lag är ju deras största titel. Om de blir 1, 2, 3, 4, 5, 6 i singel och de har 6 med och blir 2 i lag så är de missnöjda. If the service is wrong, it's wrong. Yeah, what's wrong? What's wrong? Yes. Vi har nu haft ett avbrott på 12 minuter. Zunächst ist festzustellen, dass der Schiedsrichter keinen Fehler gemacht hat. Er hat den Regeln entsprechend gewertet, um aber den Ablauf dieses Weltmeisterschaftsfinales nicht zu gefährden, wird der Schiedsrichter ausgewechselt. Es war nicht absolut sichergestellt, dass der Weltmeister überhaupt weiterspielt, wenn der vorherige Schiedsrichter noch am Tisch bleibt. Diese Entscheidung fiel einzig und allein in Ihrem Interesse, meine Damen und Herren, und im Interesse des Sports, denn wir wollen hier einen Weltmeister ausspielen und nicht am grünen Tisch entschieden wissen. 5-9. Das ist die Lösung. Und bei Händel, wir fahren publiken emot sig. Han kände nog också att det var hans sista chans att vara med och åstadkomma något för Kina överhuvudtaget då. 11-5. Så där ja. Utsökt spelet av Wall nu. Åh, vad trött. Och en sån, vilken pack det har gjort. Det är 10 matchbollar. Jag tackar jag. Vinner Wallner det här så kommer det att bli ett öronbedåvande dån. I bäst fall en halv. Ja! 4-0. Då är det ju bara att gå in för mig och defilera helt enkelt. Det här släpper vi aldrig. Jag tror alla kände det liksom, att det här kan vi inte få strykas. Ja, nu är det faktiskt så att Kina är nära sin totala upplösning. Funkar alltid med otrolig glädje liksom. Spellust. Fantasin bara flödar. Kunde allt. Åh, vilken fin rart på den. Det är ju det här liksom. Allt slit. Vi trodde ju på det liksom, men när man då uppnår det liksom, och den känslan är helt underbar liksom. 17-14 tappar igen. Ja, den är sönder nu, den kinesiska muren. Ja. Stort hål i den. 18-15. Det är 19-15 och Sverige är 2-40 poäng ifrån VM-titeln i bordtennis. Det är matchboll. Och det är matchbollar till ett antal av 5. Vi är på väg att skriva svensk idrottshistoria och världshistoria. För Appelgren och för Sverige. Ja. Glenn Öss, Jörgen Persson,
Mikael Appelgren, Jan-Ove Wallner, Erik Lind, Peter Karlsson. Och Sverige har rivit den kinesiska muren totalt. Glädjen, det är ju när vi vinner tillsammans. Det är den största glädjen vi har. Kul att vinna singelturnéer också, men den största glädjen är ju liksom att vi kan vinna tillsammans. Vi har gjort någonting tillsammans, vi har tränat ihop alla dessa timmar på massa träningsläger hit och dit. Och ibland har vi bråkat och liksom sådär. Men, ja. Och, liksom det, och sen går vi liksom in tillsammans och, liksom, och innan matchen då liksom, man går och puckar på varandra lite grann så där och slår varandra lite grann i magen liksom, kom igen liksom så där. Så att där har du ju glädjen liksom hela den processen. Efter lagsegern i Dortmund vinner Sverige även guld och silver i singel genom Gio och Jörgen. Två år senare tar Sverige storslam genom att vinna lag, singel och dubbel. I singelfinalen möts Gio och Jörgen igen. Men den här gången är det Jörgen som blir världsmästare. Den idrottsprestation ni har utfört, den slår nog alla de andra, inklusive Carola. 1992 blir Gio olympisk mästare i singel och året efter tar Sverige hem lag-VM för tredje gången i följd. ...1995, 6 år efter finalen i Dortmund, lyckas Kina komma tillbaka. Sverige besegras i en jämn final och lyckan i det kinesiska laget är total. Kina är åter världsbäst i lag. Ordningen är återställd och i år 2012 vann Kina herrarnas lag-VM för 6:e gången i rad. Sverige däremot har halkat efter och det är länge sedan vi ens var i närheten av att slå Kina. Jag tror Kina saknar Sverige. Jag tror Kina saknar en riktig motståndare. Jag tror de saknar de bataljerna som Sverige då hade med Kina under en lång tid. Jag tror det inspirerar dem. Jag tror att de lärde sig från det. Jag tror att de tyckte det var skoj att fightas med någon som de kunde få stryk av. Alla kommer tillbaka till samma sak, att vad kul det var, säger de. Man kan ju tro kanske att de tycker att vad skönt att det är över. Men de säger faktiskt tvärtom. Vad kul det var när Sverige var bra. Så du kan träffa en kines på gatan som kan känna igen mig och börja prata pingis. Och alla är väldigt, väldigt positiva och pratar väldigt positivt om den eran. Så, och väldigt ofta får man också frågan att när blir Sverige lika bra igen? Sista gången sätter Leif GV tänderna i ett känt engelskt mordfall alldeles strax. Dole Foods is suing a Swedish